Hej och välkomna ska ni vara till Ofiltrerat med Tobbe Larsson. Med mig i studion här har jag Alexander. Det är du som har hand om hälsa och kost på Frihetsnytt. Och skriver mycket artiklar och gör filmer om det. Och idag ska vi diskutera lite om en idrottsprestation som åtminstone jag blev väldigt imponerad av. Och det var att du av 14 000 anmälda på maraton. Jag vet inte hur många som sprang. Om det var 11 000 tror jag i Stockholm maraton i år. Ja, så kom du på plats nummer 28. Och det tycker jag är helt sjukt häftigt. Det är ju en prestation utan dess like. Det är... När jag satte mig ner och tittade på de tider. För du sprang ju på... Ja, 2.34.45 tror jag. Ja, 2.34 och 35 på 4,2 mil. Ja. Då förstår man att ditt tempo är väldigt, väldigt högt. Ja, tanken var att det skulle vara ännu högre, men jag kroknade mycket de sista 12 kilometrarna. Det var jobbigt efter 3 mil helt enkelt, särskilt i åren. Men det är ändå väldigt imponerande. Och det jag tänker på, det är att du driver ju Vinnarskolan och en Vinnarpodden. Och du har mycket föreläsningar om hur man blir en vinnare i livet. Och du försöker att hjälpa människor att förbättra sig och bli det bästa av sig själv. Och många gånger när jag åtminstone sätter upp ett mål, det kan vara ett mål med träning och liknande, tycker jag att det kan vara svårt att göra de här sakerna som det kräver för att nå det här målet. Gör det dag efter dag efter dag. För det händer så mycket i livet som gör att man inte alltid kan göra det där med träningen. Eller åtminstone upplever sig. Och det jag vill titta lite på. Hur i helsike klarar du av att alltid följa din träningsplan? För jag menar, det är ju ibland är det 20 minus. Ibland spöregnare. Ibland är det kanske 30 plus, som det har varit nu den sista tiden. Hur gör du? Ja, vad ska jag säga? Jag har inget enhetligt svar på den frågan. Men för mig är det en så pass innött vana och så mycket terapi över det hela att jag kan inte leva eller fungera om jag inte får gå ut och springa eller röra på mig. Så att det tar lite hand om sig själv där. Och det är också det här att man alltid vill bli bättre, se vad kroppen tål. Vad är det bästa jag kan bli? Ja, men nu exempelvis, nu när det har varit nästan 30 grader, hur har du gjort då? Har du varit ute och sprungit någonting? Ja då, igår morse så var jag sprang intervallpass, det var svinjobbigt måste jag säga. Och hur långt är det då? Ja, det var 20 gånger 400 på grus. Och plus 5 gånger 200 efter och det var kämpigt kan jag säga för att det var varmt, det var svettigt. Men jag vet ju att... Då var du ute på morgonen klockan 8? Ja, jag var ute vid 6:15 redan när jag började det här passet, 6:30. Och det var redan så svettigt. Men jag vet ju att det kan ju bli så här på Stockholm Marathon nästa år. Så det är lika bra att vara förberedd. Ja, men om man stannar med det där. För att det jag är intresserad av det är hur man klarar av att göra det när livet kommer så att säga. För det behöver ju inte bara vara vädret. Ja. Det kan ju hända exempelvis att någon i din närhet skadar sig eller dör. Har du varit med om det någon gång att någon i din närhet har dött? Flera gånger. Ja. Särskilt under de sista 2 åren. Ja. Du springer ut och springer i alla fall. Oftast ja, men man har en stund då man sörjer lite, sen går man ut och tänker på personen i fråga. Mm. Det får rensa ut väldigt mycket, då det hjälper en i sorgarbetet också. Är det någonting som kan stoppa det? För jag tänker sådana saker som att man blir sjuk och förkyld, eller ja, det drar det. En gräns där. När du är lite förkyld, då går du ut i alla fall, eller? Nej, utan det är där jag brukar dra en gräns. Känner jag mig så risig att jag inte kan springa, så springer jag inte. Utan då måste jag bara... ligga hemma och fasta och bli bra istället. Då är det vila först och främst. Jag går aldrig ut om jag känner mig krasslig så. Har du några fasta tider när du är ute och springer? Egentligen inte några fasta tider så, men brukar jag försöka gå upp mellan 5:30 varje morgon i alla fall. Och du är alltså uppe på 5 på morgonen och så brukar du försöka avklara det här med din löpning tidigt på morgonen? Ja, exakt. Det tar väl 3 kvart innan jag kommer ut från det att jag kliver upp då, men... Exakt, för att har du gjort tidigt på dagen så behöver jag inte bekymra mig om resten av dagen. Och du springer, hur många mil är det i veckan? Du pratar om 17 mil? Eller det var när jag sprang som mest för 10-11 år sedan. Då var jag uppe i 16-17 mil. Nu är det kanske 12-13, lite mer beskedliga. Men... Så 12-13 mil i veckan. Och då kombinerar du det med att du springer en mil eller två och att du kanske kör intervallträning som du körde nu här för några dagar sedan. Ja, exakt. Det inbegriper ju, inkluderar ju intervallträning. Vad är det största svårigheten som du stöter på som lägger ett hinder i vägen för dig att genomföra din träning? För någonting måste det ju vara som du vet som är extra jobbigt.
Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123-519-6373. Tack för ditt stöd. Ja, ibland kan man ju vara väldigt trött och om man sover dåligt, då kan det vara riktigt jobbigt om man haft en dålig nattsömn och måste gå ut och träna i alla fall. De gångerna är det riktigt jobbigt också när man har lite så här små skavanker och sånt. Och det sätter sig mycket i huvudet att oj, tänk om det här blir ännu värre, då kanske jag inte kan springa alls på ett tag och tänk om. Det är mycket de här hjärnspökena oftast. Vad har du haft för skador om man säger det i fötterna, knäna, ryggen? Ja, det är det mest bara fötter egentligen faktiskt. Fötterna? Ja. Och det är det då har du varit hälsenor och haft ont i hälsenor? Inte så mycket hälsenor. Det har varit lite mer så där hälben, fotleder. Mm. Sen har det ju varit den här gluteus medius, den här skinkmuskeln på sidan. Det är väl dem jag har haft problem med framför allt. Mm. Men knän och hälsenor, oftast inte alls särskilt mycket problem. Nej. Faktiskt. Så jag har varit ganska förskonad. Men man kan säga att vädret, det är inget jätteproblem. Men det kan vara ett problem. Ja. Du har det här med skador av olika slag som kan vara ett hinder. Eller att du blir sjuk. Mm. Det händer saker i din omgivning. Ja. Folk du tycker om. Kanske olyckor, folk som dör, händer ju inte så ofta som det var. Finns det några andra svårigheter som du stöter på som kan vara ett hinder i vägen för att genomföra den här träningen som du måste göra för att vara så himla duktig på ett maratonlopp? Ja, det kan vara lite det att man får inte stöd av sin idrottsförening bland annat. Och ej heller av friidrottsförbund. Vad är det för stöd då, tänker du? Ja, men jag tänker att de i alla fall ringer och frågar hur går det med träningen? Är det något vi liksom kan hjälpa dig med? Att de i alla fall ringde några gånger per år och frågade det. Men under 10-12 års tid har jag inte hört ett enda samtal. Ingenting. Som tror du det beror på då? Jag vet inte. Det är ofta så här att det är ju inte bara för mig utan det är många friidrottare som upplevt det här att så fort du presterar bra, det vill säga så bra så att du kan vara med på ett EM eller liknande. Då är de riktigt på och vill att du ska vara med på träningsläger och bjuder in ditt konferenser och annat. Men sen när du inte presterar, då är du osynlig. Då finns du inte helt plötsligt. Och det är väldigt sorgligt. Och det här är mentalt ganska påfrestande. Att känna att man inte har stöd från någon som borde stötta en. Och det kan vara en av de största svårigheterna. Kan inte det ändå vara, är inte det lite naturligt på något sätt? För det är rätt många löpare. Ja. Och det skulle vara logistiskt ganska omfattande arbete och ringa runt till massor av löpare. Absolut. Eller har jag fel kanske? Ja, absolut. Jag förstår att det är ett logistiskt problem, men en gång per år, ett samtal per år. Betyder hade de kunnat, väldigt, väldigt mycket. Det hade betytt väldigt mycket. Mm. Men man har ju tur, man har familj, vänner, bekanta och andra som stöttat en istället. Ja. För utan dem hade det ju inte gått nästan. Men vi säger så här, nu har vi pratat om att det är varmt ute och man känner att det här är tufft och jobbigt. Ja. Men när det är 20 minus då? Eller kanske kallar det till med. Ja, då får man faktiskt ta och träna inne på motionscykel. Det är så. När det blir så kallt. Det är väl någon gräns där vid 13-14 minus att då blir inandningsluften så pass skadlig att du kör inte andnings. Ja, det finns det sån också. Kanske ska testa det någon gång. Men det är också det att benen blir stela, armarna blir stela. Eller kroppen blir så pass uppfryst att du inte får mycket rörlighet. Och då är det lika bra att köra något intensivt på cykel. Men om det regnar då? Om det är ett riktigt spöregn ute och det regnar och har sig. Ja. Blåser. Mm. Sådana saker. Ja, då får man ge sig ut ändå. För det kan ju bli vädret på tävlingsdagen. Kan du berätta någon gång när du har haft det så här riktigt, riktigt du känt att men det här det är knappt så jag kommer fram. Jag träffade exempelvis på en cyklist en gång när jag var nere i Vallentuna på en kiosk. Så kom det in en cyklist som såg ut som han höll på att dö. Och han hade stannat längs med vägen och han var så kraftigt nedkyld så jag skjutsade hem honom. Han satt bara så här och skakade. Har du varit med om något liknande när du har varit helt jäkla slut och känt att jag fixar inte det här? Ja, många gånger har jag känt det just när det varit spöregn och blåst. Kanske en sån där senhöstdag, det är 2-3 grader. Det är för varmt för att snöa men det är ändå tillräckligt jävligt och eländigt. Att man ska bli helt genomblöt och skorna är tunga, kläderna är tunga. Och då är det väldigt jobbigt faktiskt. Men det kan ju bli så under tävling. Det är bara att gilla läget. Och härda sig. För att man kan inte gå och hoppas på att vädret ska bli bra på tävlingsdagen. För det kommer komma gånger då det blir riktigt bedrövligt. Mm. Och då är det bättre att gilla det och vara förberedd än att stå och oja sig över hur bra vädret kunde ha blivit. Mm. Och jag tror, jag är ändå väldigt imponerad utav att du
att kunna hålla de här passen dag efter dag efter dag, år efter år efter år. För jag har hållit på ganska många år. Ja. Och jag har ju tittat på väldigt många framgångsrika människor inom just träning. Och att en viktig gemensam faktor som jag kan se, eller som jag upplever jag kan se, är att de är väldigt noga med att inte missa sin träning, utan att alltid träna. Mm. Till och med personer som är kända bodybuilders har sagt att det är bättre att gå till gymmet och göra ett halvdåligt pass än att inte gå dit överhuvudtaget. Men passet ska genomföras till varje pris. Och vissa går ju till och med för långt. Kanske till och med går dit fast de är sjuka. Men det här med att träna, är det också lite som du sa att det är en vana också? Så att du blir till slut beroende av det. Det blir någonting du måste göra. Exakt. Mm. Det är ju som, vad ska man säga, det är lite som man kan föreställa sig någon som är beroende av tobak eller alkohol. Man måste ha det här liksom nästan ruset för att känna sig hel igen. Ja. Och det får jag av att träna. Det är så kallad träningsnarkomani, om man nu ska kalla det för det. Känner du en kick efteråt? Absolut. Och jag känner mig väldigt rastlös och deppig och sur och grinig om jag inte om får träna. Om du inte får göra det. Ja. Jag tänkte gå in på lite och titta på maraton. Ja. Och liksom vilka faser du har tagit igenom. För ja. Det är ju ett ganska långt lopp. Ja, där. Det är inte superlångt. För det finns ju sådana här lång... Ja, ultramaraton. Ultramaraton och liknande. Ja. Helt galna sträckor. Man springer 10 mil flera dagar i sträck och sånt. Ja. Ja, du känner till det. Det är helt... Jag förstår inte hur det är möjligt. Och vissa springer dessutom hela tiden tills de inte klarar med. Ja. Kan springa i 2 dygn och liknande. Ja, precis. Men om vi lägger det åt sidan. 4,2 mil ja. Är maraton. Ja. Och jag kan tänka mig att det här är olika faser man tar sig igenom. Jag kan tänka mig att första biten, då flyger man fram. Ja. Och den andra etappen av 4, om man delar in där första milen, andra milen, tredje milen, fjärde milen. Så tänker jag mig att den andra etappen här, då kommer man in i andra andningen på något sätt. Ja. När börjar det bli tufft? Är det på den sista milen eller? Ja, vad ska jag säga? Efter 2,5 mil. Mellan 2,5 och 3 mil. Det är då det verkligen börjar. Man börjar stumna. Och hur känner du det? Ja, man känner alltså. Det kan komma ganska plötsligt. För kring halva sträckan. Alltså 21 kilometer. Då känner man sig ganska bra. Mm. Men så kan du bara 5 kilometer senare börja känna. Det är tungt i låren till exempel. Som det var sist. Mm. Det börjar kännas som att det står i benbry och någon bara lägger en trave tegelstenar i knät på dig ungefär. Ja. Och så är det de sista 12-13 kilometrarna ungefär. Att det gör ont och det är hemskt. Men du ska ta det igenom. Men kan det göra riktigt ont? Ja, ja. Kan du jämföra det med typ hur det kan kännas att gå på gymmet och träna? Är det mjölksyra eller är det bara tunghet? Ja, det är en blandning av lite allt möjligt skulle jag säga. Det är en muskulär trötthet framför allt. Och det är framförallt stötarna, att du springer så mycket på asfalt. Att det blir ju så att säga ömt i muskeln efter ett tag. Men du måste ju fortsätta fast den här, det blir... Den här första delen, ja. Första milen, ja. Är det som jag säger att den är oftast superenkel för dig? Ja, den är oftast inga problem. Och inte andra heller om man har lagt upp det någorlunda rätt. Då känner du att du har energi, du är pigg. Ja. Det är bara att gå på. Precis. Sen en halv mil, 6 kilometer senare kan det ändras ganska fort och särskilt upp mot 3 mil. Händer det någonting när du börjar närmare 5 kilometer kvar eller någonstans där du vet att nu är det så nära så nu skulle jag bara kunna köra på? Ja, jag har ju känt så. De maratonlopp jag sprungit, jag har bara sprungit 5. Jag är fortfarande ganska ny på distansen. Men de gångerna har jag varit så pass slut muskulärt att jag har velat ta i mer. Det är inte hjärta och lungor som det brister utan det är trötta muskler framförallt. Ja, just det. För jag förstår. Ja. Så att för det kan jag uppleva ibland när man vet att man har väldigt långt framför sig kvar. Oavsett om det gäller löpning eller vad det nu än gäller. Då, bara det blir en mental ansträngning i sig själv. Ja. Men sen när du kommer på något sätt så nära slutet så att du kan se slutet. Då orkar man bara köra. Men du menar att det som tar emot där ofta på de här långa distanserna, det är musklerna. Ja, exakt. De är väldigt slutkörda. Mm. Och det är det som är konsten med maraton, att kunna vara stark den här sista milen. Mm. Och det bemästrar jag inte riktigt än. Men ska se vad jag kan göra för att just bli bättre på det här. Att då kan jag tjäna mycket tid. För att du ska, för lyssnarna ska få en uppfattning om hur fort du springer. Ja. Hur fort springer du på kilometern? Vad är kilometerhastigheten? Jag tror...
som jag sprang nu, det är kring 3,40 ungefär. 3 kilometer och 400 meter på... Nej, utan 3 minuter och 40 sekunder per kilometer. Ja, just det. Exakt. Per kilometer. Ja. Det är riktigt bra. Vad är det för hastighet? Är det 7-8 kilometer i timmen? Eller? Ja, nej, det måste vara mer. Det måste vara 10-11 kanske. Ja, det är väl kring 17. 17 kilometer i timmen? Ja, det är 17, ja, men det är någonstans där 16-17 tror jag. Okej, intressant. Ja, det är ju häftigt. Du har hållit på och tränat sedan du var hur gammal då? 16-17. Och nu är du? 34. Det är 17 år. Ja. Halva livet. Ja. Hur kom du in på det där? Ja, det var väl mest av en slump. Det kan man säga, det är riktigt slump. Jag visste att jag var bra konditionsidrottare sedan tidigare. Jag hade spelat handboll och hockey och sånt. Mm. Men så var jag med i Stockholm Mini Marathon. Sen skickade de min idrottsförening så jag sen blev medlem i en intresseanmälan. Om jag skulle börja vilja träna friidrott med dem. Mm. Och då hade jag ju ledsnat på handbollen. Tyckte att det inte gav något. Så att ja, men jag ger ett försök helt enkelt. Och var framförallt på träng SM våren därpå, alltså 2005. Det var i hösten 2004 jag började. Men det var först våren 2005. När jag vann träng SM i P17-klassen. Det var ju då som det så att säga, började. Ingen visste vem jag var. Nej, precis. Mm. Vad är det främsta orsaken till att du springer? Vad är liksom den främsta drivkraften? För man kan ju ha många drivkrafter. Vad är den främsta drivkraften? Ja, det är svårt att säga. Det är mycket att dels att se vad kroppen klarar av. För den klarar alltid av lite mer än man tror. Men det är också att man vill se hur bra kan jag bli. Det är vinnarskallen där, att du vill... Ja, precis. Tävlingsinstinkten. Precis, slå mina tidigare resultat. Bli lite bättre. Men det är också den här terapeutiska delen. Att då kan man tänka fritt på vad som helst. Och det är den friheten. Kan man säga att det är lite meditativt att gå ut och springa? Absolut. Att det är som ett meditationspass? Absolut. Och jag tar aldrig med mig några hörlurar, musik, ingenting. Utan då är det bara att lyssna på den inre rösten och alla omgivningsljud, alla naturljud. Mm. Vad är nästa stora lopp du ska ställa upp i? Ja, det är väl Lidingöloppet i höst. Och det är på 3 mil, va? Ja, exakt. Jag ska ju springa en mara i... Tyska Bayern i slutet på juli. Den är mer träningssyfte, den är inte lika... Vilken placering har du haft på Lidingöloppet? Ja, som bäst har varit 12. Och det är 5 år sedan. Och hur många är det som springer igen ungefär? Ja, det brukar vara... Jag vet inte hur många det var det året, det var kring 10 000. 10 000, 11 000 kanske. Det var färre förra året. Oj. Så att... Mycket intressant och spännande. Nu kommer inte det här bli någon... långkörare det här programmet. Nej. Utan jag ville lyfta fram din prestation, både för att den är fantastisk att hamna på 28:e plats, men också för att hur är det möjligt att hålla en sån här hög träningsnivå och vilka svårigheter stöter du på. Nu har du beskrivit några utav dem. Och det verkar ju som att ju mer man tränar, ju mer man håller på, så blir det faktiskt ett beroende som gör att du till slut, det går lite av sig själv. Du kan inte vara utan det. Mm. Så för det som för mig och många andra är en svårighet och någonting, en barriär att ta sig över, så är det snarare för dig en barriär att ta sig över att inte träna, skulle jag vilja säga nu. Ja. Lite exakt. Så, eller hur? Exakt. Så det är inte en plåga att gå ut för dig och träna, utan det är någonting som du ofta känner att du vill göra. Ja, det är lite mentalt jobbigt många gånger, det måste jag säga. Många gånger vill jag inte alls egentligen gå ut och träna, men jag vet att hoppar jag över det här så kommer jag hoppa över det nästa gång och nästa gång och nästa gång, och det blir en dålig vana. Och ska man slå en massa andra löpare så vet jag att de kommer ju vara ute och träna. De kommer inte ligga på latsidan. Nej. Och för att jag inte ska hamna allt för långt efter så är det ju bara att fortsätta. Mm. Jag har faktiskt en sista fråga som jag har tänkt på en hel del. Och det är, en löpare, jag förstår ju att inom olika idrotter så har ju åldern en viss betydelse. Och ibland en väldigt stor betydelse. Mm. Och i vissa idrotter så har den inte så jättestor betydelse. Ja. Det kan till och med bli bättre ju äldre man blir. Mm. Löpning, tänker jag att där har åldern en viss betydelse. Ja. Hur stor betydelse har den? När slutar du? Kan du vara en riktigt duktig löpare när du är 40? På maraton, absolut. Man kan vara det. Kan man vara världsstjärna när man är 40? Nästan, skulle jag säga. Nästan. Det finns ju många kenyanska och etiopiska löpare som hållit på tills de är 40 med maraton och fortfarande presterat världsresultat. Som är bäst. Ja, men på kortare distanser
till exempel upp till i alla fall 10 000. Då är det lite mer av en färskvara. Det blir väldigt svårt efter 34-35. 34-35? Ja. Mm. För du har inte den här explosiviteten längre som du kan behöva. För just de märker stämmer. Du av det någonting? Ja, absolut. Jag är inte alls lika explosiv som när jag var yngre. Så att om du ska springa snabbt? Ja, typ en sprint. Ja, då det blir svårt idag jämfört med vad det var innan. Ja, just det. Jag kommer aldrig få tillbaka den här sprintkapaciteten jag hade när jag var 18-19. Mm. Det kan jag glömma, men man får göra det bästa med det. Man fråga världsstjärnorna, ja. Den absoluta eliten, ja. Exempelvis då på maraton. Ja. Hur fort springer de? Vad brukar de vinna på Berlin och London? Det är så här 2:04, 2:05 kanske. Så vi pratar alltså att de springer ungefär på 30 minuter, 31 minuter per mil. Ja, ännu snabbare egentligen. Jag tror det är till och med 29:10 eller något sånt, 29 minuter per mil. Helt galet. Ja. Helt galet. Du, det här var jättespännande, ja. Och jag hoppas vi får återkomma till det ämnet mer framöver. Kommer vi. Och tackar er lyssnare för att ni lyssnade, och jag hoppas att ni som tränar fick med er någonting, någonting tänkvärt som ni kan ha nytta av själv i träningen. Och hur viktigt det är att hålla sin träning. Eller vill du säga några avslutande ord? Vad ska man tänka på när man tränar för att bli riktigt duktig på det man håller på med? Ja, det är framförallt kontinuiteten, att ge dig ut och träna fastän det är jobbigt, fastän du inte vill, fastän du skulle vilja ligga på soffan. Det här det handlar om, och även om du bara genomför det halvdant så är det bättre än att du inte gör det alls, skulle jag säga. Så att det får ge upp det här svartvita allt eller inget tänket, utan bättre att få något gjort varje dag än att få inget alls gjort. Och det får bli våra slutord för den här gången. Tack så mycket till er lyssnare, och tack till dig Alexander för den här spännande pratstunden. Tack själv. Tack.